Zlatan, Conrad igen, Magnus Svensson. Antonelius. Antonelius. Zlatan, vidare till Antonelius. Ja, det är bra fram till Albeck. Svenskarna, Zlatan. Långt uppe, närheten av målvakten. Det finns också Albeck. Andreas Jakobsson. Zlatan når inte, Mikael Svensson kommer på den, men kommer inte riktigt rätt i tajmingen. Det är inte slut än, här kommer återigen. Bollen in i straffområdet. Albeck! Albeck! Isakovs. Lajsans. Lajsans. Ja, ställer de upp. Tittar upp mycket folk, Sverige, Barnerud. Antonelius. Kommer in ens läge här för Thomas Antonelius. Nej, det är ingenting till lägen också. Här då, Thomas Antonelius. Magnus Svensson. Han har den bollen, gör det riktigt bra. Ibrahimovic sticker, får stickan också. Ja, och det här är ett farligt läge för Lettland. Det är klart bästa läge de har haft, lettländarna. En titt på nu. Olle, och vi inleder med Marcus Albeck här i den början på den andra halvleken. Ja, det är ju inga stora marginaler för att den går innanför. Huruvida det kan vara ett mål då, det vet vi ju inte. Men den är ganska bra slagen för frisparken. Är det rätt att Albeck tar den i det läget? Andreas. Ja, nu tog han den ju, så att, vad ska man säga om det? Ja, men han hade inte sett någon, heller sett någon annan. Nej, Albeck igen, skott utanför. Ja, det är ett bra exempel på ett djupledsspel in mot straffområdet. Det är en mycket bra möjlighet. Mm, och så en lettisk chans här. Det är bra skott han får till, men äger lite styrning, kanske med lite flyt så går den in. Ja, det är ett bra skott. Ytterligare en lettisk chans. Det är ribbnicken av Verpakovskis, nummer 11. Olle. Framförallt. Ja. Här ser vi på nytt ett exempel på där vi kommer för långt ifrån bollhållaren och inte får in en riktigt bra press. Vi ser den igen. Och sen ligger vi lite långt ifrån han som avslutar. Så att, här finns det detaljer som är viktiga att rätta till, tror jag. Den här chansen tyckte du var vår vassaste, Olle. Mattias Jonsson. Ja, det är en nick från Albeck och får väl lite överträff på något konstigt sätt så att han får en stuss och den går över. Det är ett ganska bra läge. Mm. Här är Micke Svensson som får alla dubbar i höger axel. Det är riktigt fult, men inte medvetet, va? Av den lettiska målvakten. Ser nästan ut som det var med det, tycker jag. Tyckte du på bilden här? Höger fot går upp. Han vet vad han gör. Det är medvetet, tror jag. Ja, det är medvetet. Som följs av den här chansen för Lettland då, som är offside som tur är. Men det är en tveksam offside, Olle. Nej, jag tror inte det är offside. Ja. Men det är dåligt att fullföra spelet, att man inte, när Svensson ligger och är skadad, så får man faktiskt få ut bollen. Det är ganska osportsligt. Sen har vi tur här att vi får en avvinkning. Mm. Ytterligare en chans av Lettland här strax utanför Hedmans högra stolpe. Ja, man ser generellt att de vågar sticka fram, precis som Bojan är inne på, i takt med att... Ja, nu. Ja, vi ser Kims rätt så ofarlig frispark också. Ja, fortsätter, Olle, lite resonemang. Jo, jag tycker man ser ju